flesta av oss kommer någon gång att vara vid en dödsbädd. Då kanske vi kan känna oss valhänta. Vad ska jag säga? Tänk om jag säger fel. Vad gör jag då? Och hur är det med min egen dödsängslan? Hur ska jag hantera den? Jag har i snart 40 år arbetat med döende människor. Först i 30 år som läkare i akutsjukvården och i 12 år som präst, och jag är själavårdsutbildad. Och orsaken till att jag har skrivit den här boken, det är att jag vill visa hur vi kan förmedla trygghet till de döende och deras anhöriga. Och hur vi själva kan känna oss trygga i den situationen. Den här boken är inte bara till vården och äldrevården och till kyrkan, utan också till anhöriga och vänner och till oss alla som vill fundera över frågorna om livet och döden. Och anhöriga har hört av sig, både de som nyligen har förlorat någon och de som har gjort det ganska många år tidigare, och sagt att de har förstått mera om vad som har hänt. Och den här boken vänder sig både till de som inte har någon tro och till troende. Men det är full respekt för alla människor oavsett deras inställning till religion. Och det är viktigt att det är den döende som själv, de anhöriga som själva tar upp de frågor som man ska diskutera. Och när jag nu har skrivit den här boken och när jag står här och berättar för er, så är det med stor varsamhet om de döende och de anhöriga. För de döende betalar det högsta priset med sina liv. Och de anhöriga betalar för sin kärlek med stor sorg. Och sen måste jag också säga, eftersom jag är läkare och präst, så måste jag poängtera att min tystnadsplikt är obruten. Berättelser eller skildringar från vården är noggrant avidentifierade och förändrade. Och det från kyrkans värld, det är autentiska frågeställningar och beskrivningar som skulle kunna vara sanna men som aldrig är identiska med det jag själv har varit med om. Boken består av en översiktlig faktadel och en större berättelsedel. Och det är tre huvudområden jag tar upp. Hur vi, de tankar och problem som de döende och deras anhöriga kan ha. Och hur vi omkring kan ge dem stöd. Och sen är det också hur vi själva kan påverkas av de här mötena. Och ett stort tema som löper igenom hela boken, det är försoning. Och det finns många exempel, bland annat patienten Emma. Vi får följa hennes försoning från trauma i barn- och ungdomsåldern och följa henne hur hon kan nå fram till en försoning. Det finns många sådana exempel i boken. Och jag går också igenom hur vi kan föra samtal med de som har talsvårigheter, till exempel efter stroke. Hur man då kan ställa sina frågor så att de besvaras med ja eller nej. Hur man kan ha enkla bilder och teckningar som den som någorlunda kan skilja på ja och nej kan markera vilket som är rätt. Och själv har jag haft djup själavård med människor som inte kan tala mer än att ungefär veta ja eller nej. Men för att vi ska kunna förmedla trygghet till de döende och de anhöriga, så måste vi själva ha en trygghet. Och dödsängslan, det har vi ju alla. Och dödsångest är livsviktigt. Så vi ska kunna komma undan i farliga situationer. Antingen att kämpa eller att fly. Men i andra situationer kan dödsängslan ställa till problem för oss. Vi kan undvika de som behöver oss. Vi kan bli irriterade eller ångestfyllda. Och det här behöver vi fundera på genom livet. Och de existentiella livsfrågorna behöver vi då och då ta upp för att själva kunna arbeta med de här frågorna. Och de frågorna, det handlar ju om
vad är det för mening att vi bor här på jorden? Vad är det för mening med mitt liv och med ditt liv? Varför behöver så många människor lida och kämpa? Hur ska vi hantera skulden och vad är döden för någonting? Och vad händer efter döden? Och sen är det så att även människor som aldrig har funderat över en högre dimension, högre makt, så kommer de tankarna upp i närheten av döden. Finns det någon mening att tro på en gud, en högre dimension? Djupast i boken handlar det om livsmod och hopp. Att behålla livsmod och hopp för de döende och deras anhöriga. För det behövs hela livet för att de ska kunna leva sitt liv fullt ut. Fast vi förstår ju att hoppet förändras under den tiden. Men livsmod och hopp handlar det också om för oss som inte ser slutpunkten för våra liv. Och det vill jag ge exempel på i boken. Hur vi kan hanteras med våra egna känslor. Så den här boken, den är skriven och den vill förmedla till er trygghet att våga möta frågor om döden. Trygghet att våga möta de döende och deras anhöriga. Och jag är glad att jag fick komma hit och prata, så varmt tack för det. Och de som är intresserade, det finns recensioner här från olika tidskrifter. Många medicinska tidskrifter, psykoterapeutiska och i andra sammanhang. Och ni är välkomna att ta del av dem. Tack så mycket.